Då sitter vi här då med Medusa. Kan du beskriva den typen av musik som ni spelar? Det behöver jag inte göra, ni har ju filmat med mig precis nyss. Är det finkänslig? Ja, särskilt Trundtimmer, den är en sån poesi, alltså den får mig att nästan gråta av hänförelse. Doft av Leonard Cohen. Hur får du dina uppslag till låtarna? Från livet självt. Hur länge har ni hållit på med det här? Och hur började det? Det kommer jag inte ihåg, för jag är så jävla alkoholiserad så jag kommer inte ihåg vad jag har. Ja, men någonting kommer du väl ihåg? Ja, jag minns min ungdomsgröna dalar, då minns jag. Var är ni ifrån ursprungligen? Det vet jag inte, för jag började spela med de här killarna igår. Men jag är från Småland. Uppväxt i Småland? Ja. Rungande spårvagnschaufför i hjärtat utav Göteborg. Han runkar sin balle allt medan han kör på stans alla gator och torg. Han rattar sin spårvagn med akkuratess, med kuken i ett säkert grepp. Han runkar och spårvagnen svajar i takt, precis som ett gungande skepp. Det här kommer aldrig, garanterat aldrig med något tv-program. Det var en som heter Torgny som var ihop med en tjej som jag var förtjust i, som inte jag fick i vanlig ordning. Och då var jag på ett party en gång och så kom Torgny ut ifrån det här rummet. Och så var han
svett i ansiktet och hennes kläder var oreda och håret var rufsigt. Och då sa jag till henne att vad har du gjort med Torgny där inne? Ingenting, sa hon då. Och då sa jag, ja men Torgny swixiga ansikte. Det bevisar ju en hel del och så kom idén där. Willy, det är en fantasifigur som inte är en fantasifigur. Det var väl han som pippade min före detta fru. Men det var inte i skogen utan det var i hans lägenhet. Så att det var ju kanske... Men det, man kan förvränga sanningen lite ibland när man är konstnär. Ja, alla kan ju inte vara lika trevliga som jag, menar jag. Nu sa jag egentligen...